Ja, dags för en ny video. Och alldeles strax mot Hallsberg. Det är fredag eftermiddag och det blir race i helgen igen. Sandra blir hemma så jag åker själv. Delar bil med Nettan. Och jag lovade att den skulle vara gul. Och det är den ju. Nu är han klar, äntligen. Det blev riktigt sent igår kväll, torsdag. Och så har jag hållit på nu lite på fredagen här. Fick så klart det sista. Men nu tror jag att det är ordning på allt. Så ska bara lasta, packa lite och sen drar vi iväg då mot Hallsberg. Och det blev ju en liten incident här vid målning av bilen. Jag har fått gul färg på mina bästa shorts. Så nej, det är inte kul. Jag hoppas det går att tvätta bort det där på något sätt. Så det vore ju synd om man har färgfläckar på så fina byxor. Sådär då drar vi. Så då är vi i Arboga. Stanna och tanka lite. Jag såg när jag svängde in på macken att dörren på folkhusbilen flög upp. Men det var nog bara sista biten in på macken här. Kul annars om man åker med den öppen hela vägen. Lite tidigt att börja blocka konkurrenterna redan nu i sådana fall. Men ja. Ja, jag trodde vi skulle sitta i depån som vanligt på kvällen. Här blir det värsta middagskalaset. Hallsberg centrum. Vad tycker vi egentligen? Är det något att ha? Ja, men det går bra. Det går bra. Ta i mat. Ett helt gäng är vi. Lite kamerastela tycker jag. Men, så, nu börjar vi bli mätta glada. Och Jens beställde alltså en oxfilé på Kina restaurang. Ja, varför inte? Det kan ju funka. Och sen har vi blivit internationella. Har vi blivit det? Ja. Fish, ja. Vad sa vi? Fish bike. Big. Fish bike. Fish bike. Knåda, knåda, knåda. Ja, vi säger så. Nej, det är bara runt hörn ungefär en rulltrapp. Nu ska vi leta rätt på ICA. Var det så? Nu ska vi på ICA. Ja. Är det man gör här på kvällarna? Då går man på ICA. Det är det man gör i Hallsberg. Ja, ja. Mm. Här är någon sorts centralgata. Centrum. Ja. Det är det finaste vi har. Ska vi ha det? Ja, de är ju bättre på folkeschaufförer än ICA-handlare det här gänget i alla fall. Hallå. Hallå. Har du köpt för något? Jag köper en Golden Duckies. Nej, Glitter Duckies. Kolla, kan jag ha när jag badar hemma sen? Åh, oh, wow. Ja, nej. Den bringar tur. Man låter inte, så han är trasig. Ja, ja. Den ska jag ha med mig imorgon. Jobbigt. Åh, trasig rulltrappa. Shit. Tog de andra hissen. Nej, kolla! Jag vill om att man ska bli kvar på ICA. Eller vad fick du bli nu då? Howdy, Parker. Oj, oj, oj. Tacka. Oj, oj, oj. Kämpa mycket. De vill ju att man ska stanna på ICA då. Ja, det är så de tänker. Ja, det måste ju vara det. Lite, nej, ska faktiskt vi ta ut lite pengar om vi ska bjuda? Ja, här är bankomaten också. Nej, nu får vi faktiskt åka tillbaka till depån och göra lite nytta. Så här kan vi inte ha det. Tack så lasta av bilen och byta fjäderben och vad vi det skulle göra. Ja, det kan vi göra. Jag hjälper till. Det blir jättebra det. Ja, nu är vi tillbaka till depån och nu ska vi göra lite nytta. Det vi kom hit för. Vi ser nämligen Micke Hed skruva Saab. Nu hörde jag någon svordom här. Ja, exakt. Vi skulle byta fjäderben innan start. För vi har en bättre dämpare i det andra benet. Saxdalen special. Mycket bra, tycker det bra. Ja. Oj, vilken grosa du satt i den. Mm. Ja. Det här är inte marknadsföring. Nej. Ah, nej, nu fixar vi det här så vi kan ta det lugnt. Den var blå hela jag efter jag var färdig med det där. Så, nu har vi bytt fjäderben. Här är bilen Jens kör. Och här är din bil, Micke. Ja, mycket fin. Mycket fin. Hur långt gick det förra gången du körde så? 50 meter. Ja. En halv startraka, sen var det klart. Sen var kammen i fyra delar. Fem delar. Var det fem till och med? Ja, på fyra ställen. Ja, då. Ja. Bättre lycka den här gången då. Mm. Anmälda och klara. Då är vi besiktningskön. Vad tror vi om dagen? Kommer det gå bra? Ja.
får vi hoppas. Nu kommer det ändå dåligt. Ja, säkert. Jens på räcket. Det räcker också. Så om räcket är grönt sen, då vet vi vad som har hänt. Ja, här är vi banan. Det ser ju väl preppat och fint ut. Får man väl lov att säga. Starten är lite knepig. För att den kommer fort den här första kurvan, så svänger ganska mycket. Så då är det ganska lätt att hamna intryckt i staketet eller långt ut i vallen. Och sen är det en lång väg upp där på toppen för att vända ner där borta. Så startrakan, och som sagt så går det ganska mycket upp för det här. Riktigt kul bansträckning. För man kommer upp här så ser man inte riktigt vart man kommer ta vägen. Men det brukar lösa sig. Har ni något tips då, grabbar? Full gas. Full gas. Så åker man upp platån här uppe. Och så ner för backen här lägger man i. Är det trean ni lägger i eller hur gör ni? Ja, typ. Typ. Nej, det gör man inte. Nej. Så kommer man ner där uppe. Då kan man ju ha en jädrans fart. Men det svänger ganska mycket här framme sen. En höger och sen en vänster på nytt varv. Då är det dags för start. Nettan åker ut först. Så får vi se hur det här går då. Alltid läskigt med nya uppsatta grejer. Men vi hoppas att det håller och funkar bra. Vi är gänget så där. Ja, men att det skulle göra det bra då. Ja, man kan ner mot den tredje ändå. Oskarsson på en fjärde, Jöle på femte platsen. Men uppe i Lene, Jeanette Hed, ja, vilken lucka hon har fått redan under första halvvarvet. Fått en riktigt god lucka med tanke på att vi bara kört ett halvvarv. Karlsson på andra, så vi tackar om tredje platsen där. Oskarsson försöker hitta lucka på insidan på Almrod. Men det är fortsatt Almrod på tredje platsen. Karlsson på andra platsen, han har utökat ytterligare. Ja, Karlsson får kika i backspegeln för Palmroth. Hon laddar rejält upp mot platån. Likaså nerfarten är det. Det är bara fighting just nu om den här andra platsen. Palmroth är alldeles uppe i bakhasarna på Eva Karlsson. Samtidigt som Jeanette Hed ger sig ut på det tredje gången. Samtidigt som målplagen är fram och hitsegen, den går till Jeanette Hed.
och Nettan tog ju varsin hitseger. Hon var lite mer överlägsen än vad jag var. Bilen är helt brutal att starta med, vad den drar iväg. Sjukt kul. Jag märkte mitt andra dock att den går, när man kommer ner efter platån där uppe nere i högerböjen, så börjar han gå på tre en stund innan han hoppar igång på fyra igen. Hände både andra och tredje varvet. Han verkar inte riktigt få bränsle som han ska. Så vi håller på och felsöker och kollar lite, men vi hittar egentligen inga större fel. Vi gör oss redo, vi är ready to race! Uppe i ledningen har en bil längs luckan ner till Ask på andra platsen. Pettersson på tredje, ja nu har avståndet krympt. Vi har Jens Ask som är allt närmare. För krönet så är det fortsatt Rundlöv uppe i ledningen. Ja, uppe på platån så får Rundlöv en liten lucka. Så kommer han på tredje platsen. Ja, Pettersson hittar luckan på insidan. Är det så att Pettersson tar sig upp mot en andra plats? Ja, han får ändå backa ner mot en tredje. Ytterkidan, Ask är förbi. Men det är Christian Pettersson upp i ledningen. Målflaggan är framme. Och det är Christian Pettersson som tar hand om insegel för Jens Ask på andra platsen. Vi har Andreas Rund. Så det var andra omgången körd och vi har på att mecka lite här. Netta kom i tvåan, körde bra tycker jag. Det får fortfarande inte riktigt soppa som det ska bilen. Och sen i mitt andra i ledning så börjar den gå väldigt, väldigt tungt. Så jag tappade ju två platser och kom knappt i mål. Och sen dog den ju efter mållinjen. Så ja, maskinras. Det är inget bra. Men jag vet inte. Vi har bytt olja. Den såg väldigt blaskig ut. Den jag hade hällt i först. Så startat upp. Det knackar ingenting. Så nej, vi provar en omgång tre också. Se vad som händer.
någon gång om tre då. Kan väl snabbt dra lite hur det går för herrarna här. Eller, ja, Micke har inte riktigt koll på. Men medelresultat tror jag, mitt i fältet. Och så Jens bil då. Han hade ju lite tuff första hit och blev väl lite halvt avsatt. Och sen var också i samma hit två. Jag lyckas ju aldrig slå han. Det spelar ingen roll vad man gör. Så han kom väl två i det hit då. Och är väl taggad på att försöka ta sig upp lite i resultatlistan. Och sånt här gammalt skrot. Ha, det här ser till och med jag. Det här kan inte vara bra. Ja, upplinad för hit 3 då. Får vi se då. Jag hoppas att det funkar. Men jag är skeptisk. Med Rävåla Racing 12 poäng. Släpper vi iväg inget. Emily Larsson med två stycken hitsegrar i bagaget som är uppe i ledningen. Så kommer det dela ut en teknisk flagga och det är ju 206. Det är Ida Ekström Thor som får en teknisk flagga och låter inget vidare för... Stopp för... Jaha, nu står vi i fyndhörnan. Här ska vi inte vara nästan. Vad hände? Ja, det var som vanligt. Hål. Ja, inte mycket att göra. Så, det är Jens tredje. Han leder. Men han har det jobbigt. Jag tog ju sista hit som ni såg förut där och fick ihop 15 poäng och blev faktiskt sist in i A-final på de poängen, så det var ju kul. Jag har även skruvat in kameran in kar på han, så får väl han vikariera lite i A-finalsplatsen för mig idag då, så får ni åka med då där. Så ja, får se hur det går, de ska fram strax. Ready to försöker att hitta någon form av lucka. Ja, någon igen för Wernström. Tappar närkontakt.
spännande av honom. Tycker Jens får få godkänt faktiskt. Han gjorde det jäkligt bra. Snyggt i starten och höll det nästan hela vägen. Och sista omkörningen var väl, han var långt in på curbsen. Om det var för långt in eller inte, det är inte jag som bedömer. Men ja, det var synd. En kurva ifrån typ. Och nu kom ju faktiskt regnet efter finalerna. Det var nog för att de körde tävlingen väldigt fort idag, skulle jag tro. Annars borde ju vara så att finalerna borde rulla igång ungefär nu. Så regnet var lite för långsamt idag och tävlingen lite för snabb. Nu hemkommen ifrån Hallsberg. Klockan är 8. Bilen är inkörd, den vi åkte med idag. Och det är hål i blocket upp, som sagt. Det var ingen som ville ha den. Jens skyddade med ett bud, det var det budet på hans bil. Så han fick också ta med den hem. Micke hade lite fler bud, men han drog också eget. Så bilarna med hem då. Oj, vilken bulan det hade blivit i däcket. Ja, skitsamma. Ja, nej, det hade ju kunnat gå bättre idag. Så det var ju synd att det gick som det gick. Jag fick faktiskt av en funktionär när jag stod och lastade bilen. Ska vi säga det? Resterna av staken. Så här är felet. Så ja, jäkla skit. Och tanken var ju att den här bilen skulle rulla på kanon idag och vara med hem och vara färdig för Gävle nästa helg när jag och Sandra ska köra på söndag. Vi skulle få låna den här då, Jensenettan då. Men ja, det får vi i och för sig fortfarande göra. Men det måste bli ett maskinbyte till då. Och det är faktiskt träning i Rimbo imorgon. Så jag tänkte köra på ikväll och försöka få i en ny maskin för att kunna åka testa den imorgon. Så man ser att det lirar som det ska. Vi hade lite problem med soppa till försel och lite sånt också. Så det känns som att det ändå kan vara en god idé att köra ett par varv på träning. Experimentera lite och se om man kan hitta felet. Så ja, jag börjar skruva helt enkelt och säger tack och hej för den här vloggen. Vad är det Sandra brukar säga? Glöm inte att likea, dela, kommentera, gilla. Ja, det där kan ju ni bättre än vad jag kan. Hej!